Han kände räven Oskan och Buffalo Bill. Jonnie, vad gör du? Jonnie, vad gör du? Och en dag när Jonnie skulle gå ut sa hans mamma med darrig röst: Jonnie, var ska du gå någonstans ikväll? Jag är så orolig för dig. Men Jonnie, han sa bara ut. Men han gjorde inköp på bensinmacken. Det skulle han ske gjort, för han hade alarm på den. Men pengen kom, Jonnie Vogel drog iväg. Vägen krökte och i vägen stod ett träd. Jonnie, vad gör du? Men Per han sa bara: Jonnie, vad gör du här? Du får ta och gå ett par trappor ner. Där nere finns det plats för många, många fler. Jonnie, vad gör du? Jonnie, för helvete skärp dig. Få en chans till. En chans till, Jonnie. Men det är inte min läggning. Jag accepterar det, men jag kan tyvärr inte hjälpa dig. Ha det bra, hej.